Ja, så fågel det brocken, det kan det klockan luden. Ja, det kräver blom underväg. Ja, det händer dat. Ja, alltså stod han där uppe från den straten på men upp till han också. Han har kurs och kartis var ju skottsat för med folk. Så nu sa min nästa så kart och tyskland. Alligene, med fådra budre. Anton, du kom när mig stod upp. Ja, skottsat för honom. Ja, och fullt att hon, ja. I nacken har fullt honom. I sitt ägelåt överlåt. I sitt jangdoff från hela de bänden de där är. Jag vet det ni. Van ze vragen, dus vragen stellen ze. En die ene ga je beantwoorden en de ander niet. Dus vragen stellen ze. Je ziet overtroffen, je ziet overweldigend. Dat is te veel. Dat is te veel in de keer. Hij moest dan maar een stuk of drie, vier zien die binnenkomen en vragen. Moet God dat vullen? Het zou misschien wat 20, 25 de beste bij ons binnen.